pusser de tänder egentligen? Tycker jag pussar tänder? Ja, det är ju den enda tandbörsen som står här. Ja, de har felles. Kanske det. Men du, det är den enda som är igen. Samma med det. Hvis jag tar lite sånt på först. Nej, först och så, nej, det är bara svirre de jävla. Ja, etterpå då. Ja, etterpå går det. Ja, då är det din tur först. Ska jag göra sånt etterpå? Nej, nej. Jag ska inte. Jo. Nej, det var din bil. Ja, men det är ju, du är ju stöttegruppen. Väldigt, böj dig fram. Ta och stramma upp bältet ditt då. Det är helt genialt. Det är ingen här som är. Ja, det är nog. Vi sier ikke ten. Nei, nei, nei. Ikke for nå. Ikke etterpå. Nei, ikke på etterpå. Hagafesten. Hagafesten. Nå, Hilljack spiller for fulle mugger. Hvis ikke, så går vi jo på å se det. Og så, du, den tannbørsten din. Vi forlater åstedet, tror jeg det lurt. Filma en gjeng som nekta være normale og sprenge.